Hallå! Välkomna tillbaka! Jaha, vad ska vi hitta på idag då? Oh, vad är det här? Mm, kanske ska jag ta och förklara det där lite grann. Ja, först ska vi titta på vad som hänt här inne. 5300. Kanske vi skulle ta och vrida ner lite på den där. Vad sägs om nu? Ah uh, shit. Om vi tar 80 80. Vad händer då? Ja, fortfarande samma. Ånga, oh, ja, men den börjar sjunka. Ah, okej okay, det var för mycket. Uh. Då kör vi 70-70. Det blir alldeles utmärkt. Så. För den här, ja, ser du den galen. Ja, kom igen. Värmen upp. Kom igen, värmen. Ja, den där stiger. Okej, okay, men vad bra, då vet vi. Då har vi hittat en bra nivå. Därför att jag har nämligen dels bytt ut den här mot <coughs> Vibrant Capacitor Banks. Uh, så vi ska fylla ut hela väggen igen här. Så att det är 225 miljoner RF just för tillfället. Uh, så det är coolt. Och jag har byggt den sista. Den här. <laughs> Ni ser att den där är, är röda. Jag provade med en annan material. Hey, hey Droth. Uh, Men den är mycket, mycket sämre. Då var jag tvungen att vrida ner till 1300. För att hålla mig runt 1800 och då får jag bara ut 7000. Uh. Medan de här då, då som har Ender. <laughs> då kan man köra på full fart och då får du ju. Nästan 14 000, 13 500. När du riggar runt 1800. Så att, äh, man det är del man ska ha. Men det är så jävla dyrt. Det krävs ju så sjukt mycket. Äh, shiny Ingots. Och... Shiny... Ser jag bara 24 kvar. Äh, så att det kommer ta en kan byta ut de där. Det kanske inte gör förresten för vi har ju en Quary. Innan vi tittar på det där så ska vi ta och kika på Quary. Plus att jag ska göra så här, så där och så. Nu. De här också förändras. Just det, vi kör 111 nu. Version 1.1.1. Och då har varit de här lite annorlunda. Någon brödbitar som stiger ut av hans väska. Plus att han verkar liksom bara prata emeralder. Jag vet inte. Det liksom De är paj. De funkar inte. Alla slickar likadana ut. Så att jag tror att de, plus att de släpper inga emiralder längre. Så att de där är rätt värdelösa. De har, gör absolut ingen nytta längre. Men har, till koret vi skulle. Här. Just Vi har ju kört den här 100x100. Jag har flyttat till 100x100 åt det hållet. Jag ska se hur mycket som är kvar. Ja, inte så farligt mycket. Nu är det ju ganska nära här. Uh, jag tror att det är runt 700 000 eller någonting. Uh, och då ska vi se här. Då har vi fått ganska mycket coolt här. 532 Diamonds. 3000 Certus Crystals. Uh, vi har 1000 yellowrite Det är bra till vår lilla reaktor. Här, Shiny ores. Här har vi faktiskt 119 stycken. Det är precis vad vi behöver för att kunna göra 37 stycken block. Så den är bra. Uh, vad har något mer kul här. Vi har Zayns. Två weapon cases. Den där tror jag är cool. Resten är väl ja. Not so much. Uh, vilket gör att jag tror att nu när vi har gjort den sidan och den sidan. Den här verkar inte finnas så mycket. Så jag tror att när vi kommer ta den där sidan och den där sidan. Då kommer vi få en jäkla massa loot. För det verkar Verkar vara som att Dungeon går åt det hållet. <laughs> Men vi får se. Så den här kämpar på. Oj, oj, oj. Äh, här börjar det bli fullt. måste vi ta och fylla på. Med sådana där också. Okej. Okay. Mm. Intressant. Äh, jo, så här är det. Jag tänkte börja med Botania. Äh, och det ska vi ju göra här uppe. Men jag tänkte faktiskt att samtidigt så ska vi börja med vad heter det, Thumbcraft. För de, man kan göra lite där och så lite här och lite där. Så att det kan vara skönt att ha båda de moddarna igång samtidigt. Men det får inte plats på den här. En boll räcker bara till ett. Knappt det. Är det här är ganska litet. Så det har gjort det. Kanske ska jag ta och sova lite. Vi ska se, här är det någon som är inloggad. Björn är inloggad men jag tror inte att det gör någonting om vi slaggar lite. Uh, så, jo, här ska vi se. Här har jag byggt. Här har jag satt en marker. En marker och så har jag satt en marker. Woot, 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 woot. Där. Så en, två, tre, fyra markers och så en femte där. Då fick jag den här. Och så satte jag en Architect Table från BuildCraft här. Och då sätter man en en template, nej en, oh, vad heter de då? BC, nej BC. En sån här, Blueprint heter de. Man kan använda en template också men det funkar inte alltid lika bra. Sätter man en blueprint där, säger vad den ska heta. Och sen så kommer det ut en ritning här. Den ritningen kan man sedan använda för att göra fler sådana här bollar. Och det är det vi ska göra idag. Och då tänkte jag att den här får vi nog flytta på för den hamnar lite i vägen. Jag ska nämligen vilja ha en boll till men jag tror inte att vi ska ha något det hållet. Utan vi ska ha något det hållet. Så att jag skulle vilja, att vi tar en bilder. Och sen så tar vi blueprint. Glasboll. så eh, Vi behöver även eh, Dirt. Eh, om vi sätter den. Nu ska vi se. Där fanns ingen vi får ta. Ja oh, shit det där jag vill ha den. Här har vi. Här hade vi inte. Staff tror jag den ligger i va. Japp, kan vi ta bort. det? En man konstiga grejer här där. Som jag inte riktigt behöver just nu. Jag hittade något konstigt ut som heter Base Basals, Basals. Jag vet inte alls vad det är. Så den ska bli lite coolt att göra en spår av sen. Uh, så vi behöver inte en Chanten Books. vad ah, de ska inte vara där. Ah, jag flyttar på dem sen. Så okej. Okay. Här ska vi Om vi gör så här. Sen så gör vi så här. Så. Där, precis. Här. <laughs> Om vi då säger att den ska vara 10 block. Nej, den ska vara... Jo, oh, 10 block upp. Ja, det är svårt att räkna. Vi tar... Hm, Vad ska vi göra här då? Vi gör så här. En, två, tre. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Då kommer den andra bollen hamna här. Kanske för långt ifrån. Då blir det en tunnel på. 20 block. Det kanske är för mycket. Det kanske räcker med 10 block. Eller ska vi ha dem? Hmm, det är svårt. För att när vi väl har byggt den vill jag inte riva den. För de är <gär> ganska många block. Så frågan är. Man vill inte ha dem för nära samtidigt som vi inte vill ha dem för långt ifrån heller. Vi provar 15 block då. En, två, tre, 4, 5 En, två, tre, 4, så att den skulle vara här ungefär. Och då. Är det fortfarande för mycket va? Där så kommer det en stor boll här. Nej, men 15 kanske funkar. Så stor skillnad. Men. Om den kommer för nära. Eller vill du ha den nära? <laughs> Vad svårt då. Ska vi ta tio istället då? Jag ska vi se. En, två, en, två, tre, fyra, fem. Oh, kände du det? Här ska vi se. Ja, men det kanske räcker. Vi kanske ska ha tio istället. Och Då ska vi se här. Då flyger vi upp här. Så flyger vi upp en till. Och Då ser vi 98. Och vad är vi på nu då? Vi är... Nu är vi på 98. Då är vi på den nivån. Och då ska vi upp 10 till. En... Här. Coolt. Här ska vi sätta den här lilla. Den där. För det här är själva byggaren. Den ger man en blueprint. Och då säger den behöver tusen glas, tusen dirt, nio facklor, en elevator och en glas. För att bygga den här bollen. Och då kommer den bygga bollen i den där lådan där. Och då ser vi direkt att That's not right at all. Be för det betyder att den här mitten, pluppen, kommer hamna här uppe någonstans. Bisarrt dumt. Hur kan jag sikta så dåligt? Det var ju inte en siffra rätt. Så vi tar... Ja, men nu, vänta. Okay, okay, okay. nu ska vi se, om jag tar den här nere, då kommer bollen hamna i samma nivå. Så om jag vill ha bollen 10 steg upp, då får den här max vara 10 hög. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, här ska jag sätta den. Mm. That's more like it. That's more like it. Och då kommer den... Ja, den kommer hålla sig innanför muren. Den är precis i linje med muren. Ja, vi får se. Det här kan bli skittokigt. Och kan, men precis var den där platsen i mitten där också. Så kommer det kommer komma en bro där. Jag vet inte varför... Ja. <laughs> Skit Fråga sig inte, gör bara. Uh, Okej, okay. ska vi ha det så där? Ska vi gå tillbaka och titta? Här? Om vi föreställer oss att det är en boll här. Kanske vill ha den lite närmre då? Det är svårt att ses Eller vill vi ha den? en bit ifrån? Nej, jag vill ha den faktiskt lite Känner jag. Jag vill ha en, en, två, tre, fyra, fem närmare. Så. Så kanske. Ja. Det där är nog inte dumt. Så ska vi nog ha dem. Då kommer det bli en liten bro emellan. Och så har vi betyg där och så har vi stamkraft där. Vad är om det? Bra, då ska jag bara samla ihop lite material. Och sen, Vänta nu. Ah, kolla! Det här hade jag missat. Det hade hamnat för snett. Betyder att den måste vara... Där va? Japp! tror jag såg det. Det här blir riktigt knasigt. Där ja, annars har vi inte varit aligned. Coolt! Här kommer vi bra. Här kommer vi riktigt bra. Okej. Okay. Det vi ska ha då är ström. Så då behöver vi en Tesseract. Eh, och sen så behöver vi en jäkla massa byggmaterial. Eh, Nio sådana var det va? Eh, ska vi ta och börja bygga den med en gång? Eller? Vad säger ni? <kör> det blir ingenting att vänta på. Eh, finns det någon anledning till att jag skulle vilja ångra det här? För det är jag att ta bort det här sen. Eh, Mm. Ja, mm. Vi kör väl va Ja, det gör vi. Okej. Okay. Då kör vi. Då ska vi ha den där. Åh oh, just det. Det här skiter jag i. Ja, just det. Du kan ställa den där. Bam! Och så ska vi ha Birken Power. Always on. Receive. Okej, okay, då ska vi se. Har den här ström nu? Eh, det syns inte. Men då ska vi se. Då gör vi så här. Då slänger vi in... Ah shit, vi ska sova först. Vi vill göra det på dagen. Vi vill göra det på dagen. Så. wakey. Wake. Så. Just det, de här, att göra de här modellerna, eller blueprintsen, de använder så mycket vanliga block som möjligt. Att det går till exempel inte att använda. Jag försökte. Istället för att bygga en sån här turbin för hand. För det är ganska många delar. Så satte jag de här, boundary här, men den kunde jag inte läsa. Den, den såg bara de där. Den hittade inte ens de här blocken. Så den fattar ingenting. Så att, det får inte vara för komplicerade modeller för att det ska funka. Så att, då ska vi prova då. ska vi ta fram äh, massor med sådana här. Nej, inte sådana. Så. Så slänger vi in dem här. Så, upp oh, titta. Nu har jag Coolt. Kan vi göra så här, dört. Detta vad fint det blir. Det där blir skitbra. Ah. Lite högre. Lagom avstånd. Bygger vi en bro emellan trappa Trappa. Oh, den kanske vara lite för hög förresten. Den kommer bli väldigt brant trappa. Då. Här hade det varit perfekt. Jag skulle ha tagit ner den en, två, tre, fyra. Fyra våningar ska jag ha tagit ner den. Mm. Ser rätt coolt ut. Ser faktiskt väldigt coolt ut. Så. Ska vi se. Ah, Okej, okay, det var lite för mycket. Eh, då ska vi ha glas. Och då ska vi använda bubbelglas och vanligt glas. Då börjar vi med Bubbelglaset. Sen så kisslar vi mera Bubbelglas. Så. Och så skulle det vara nio sådana. Och sen en elevator också. Ja, det har jag ingen. Så det får vi sätta dit sen. Hopp, kolla här kommer de. <laughs> Häftigt. Ja, sparar lite tid. Det är ganska jobbigt att bygga den här. Modellen en gång till. Oj! Det räckte inte långt. Har är allt? Oh my god. 1288 stil behöver vi. Uh, kan vi... Finns det någon... Nej, shit. Jag har ingen Create. Oh, springer Undra vad som händer om, om strömmen bryts till den där nu. Om allting försvinner, och den måste börja om från början eller om den kan återuppta där den slutade och sådana saker. Det är en bra fråga faktiskt. Äh, då ska vi se. Då ska vi ha en sån. Och så ska vi ha en glass. Och så gör vi så. Sen så, så gör vi så. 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 Och då ska vi ha ugn. Nej, här! Alloy, alloy smälter är det ja. Rich. Och så tar vi Glass. Och så tar vi bort dem där. Nej, vad har vi? 12 800? Ah, Skitsamma, kör på. Nej, vad händer nu? Ah, shit, det blir quite clear glass. Det ska vi inte ha va? Eller? Kan man göra om dem till... Kan man kissla om dem? Ja, det kunde man. Ja, men då kör vi. Då kör vi. Då kör vi. Nu är det skitsamma. Så, då får den köra, köra lite där. Uh, och vi kan göra en elevator när vi ändå håller på. <clears throat> elevator. Så. Så ska vi också. Upp. Nej. Ah, shit, fel håll. ska se. Elevator. Blup, Så, då är det bara. 1288 glas som ska få plats här. Då. Här har vi 64. Här har vi 51. Coolers. Hur många har vi nu? Åh! Oh. Du det går inte fort. Jag kommer ta oss stund det eh, Men vad coolt! Eh, då får de där ta och... Oh, ska vi... Okay, vi kan göra så här. Vi kan ju hjälpa på traven lite grann faktiskt. Faktiskt så kan vi det. Vi kan göra så här. Uh... Blup, blup, blup. Plupp, plupp, plupp. Plupp, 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 plupp. Plupp, plupp, plupp. Ja, typ något sånt där. Så rappar det nog på en liten stund. Uh, är det någonting vi kan visa? Jag har Netherbase. Jag vet inte om det är så mycket att visa. What? Åh oh, nej, uh, jag drar. Uh, det får vara. <laughs> um, ska vi se något annat kul som har hänt? Nej det är inte det. det är bara det här som har hänt. Ja, jo just det. Uh, så bytte jag. Just det. Så här borta har Jinx byggt. En portal. Till. Uh, Twilight. Så det är coolt. Uh, för att nu i 1.1.1 så. Kan man nämligen ta sig till Twilight. Så det ska vi göra. Den här kan vi ta bort. För det görs inga mer numeraler. I senaste uppdateringen så försvann funktionaliteten. Så att det här ska jag göra om till en korvkiosk. Och börja ha Beef wellingtons. Och beef är ju alltså ingen korv. Då, men det ser ut som inte är en korv. <kör> så har vi korvar här För nu behöver vi inte ha den här grejen kvar. Så att det ska vi också ta och fixa till. Nu ska vi se. Har vi fått lite glas här? Ja, här har vi. Eh, Kuwait. Blip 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 Så. Så ska vi ta och kyssla. Kyssla. Kyssla, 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 kyssla och kyssla. Perfekt. Slänger in dem här. Där. Så ska vi snart ha oss en liten Soundcraft-boll. Ja, det blir ju yeah. en tok trappa här. Så att vi kanske får uh, hitta på något annat sätt att få ihop bollarna på. Man får ta uh, hitta på något kreativt där. Oj, var det, var det redan slut allihopa? Hur många behöver vi nu? 614 stycken. Herregud, det är tio stack. Då har vi det. Kuwait. Nej, inte tio riktigt, men nästan. Aha, shit. Så, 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 så. Hälften i alla fall. Byggs det på. Ja, riktigt coolt. Det ja, var en bra liten manik. Vilket är suveränt om man ska bygga ut äh, den här. Visserligen så blir då husen identiska men då slipper man bygga den där huset en gång till. Eller är det där eller? Ja, den är en cool manik faktiskt. Cool manick. Äh, ska bara skönt att få den klar innan jag vågar stänga av strömmen. För att... Det vore jäkligt synd om den inte kan komma ihåg var den avslutar någonstans. Just jag skulle kunna visa en sak till innan. Så här. Jo, de här den, sen. Kan man då lägga i en sån här maskin. Electri electronic Library. Så här kan man ha de olika blueprintsen om man ska glömma bort dem. Och så kan man då flytta dem hit och dit. Det ni ska veta är att den här är per klient. Inte per värld. Så att om jag skulle skapa en single player värld Och lägga dit en electronic library. Så skulle de här dyka upp där. Så att om jag nu vill bygga min boll även i en single player. Så kan jag göra det. Då lo loggar jag in där, skapar ett library och eh, skriver ut blåprinten. Sen har jag samma boll igen. 38 stycken, sen är vi klara. Så att det är lite coolt. Eh, det är också lite konstigt också för att det betyder att man kan småfuska lite. Um, Visserligen behöver man materialet i alla fall men... Man skulle kunna bygga en jättekomplicerad byggnad i Creative i en single play Så att den blir jättecool och jättesnygg. Sen importerar jag den här bara och vvvtt, bygger upp den. Så blir alla jätteimponerade. Och, åh, vilket coolt hus du har byggt. Men egentligen så byggde man den i Creative. Så, nu är den klar. Häftig! Återstår bara en sak att göra. Det är att gå in här. Gå upp här. Ta den där. Eh, vi kanske ska ta och ställa efter oss också. Så. Eh, just det, jag kommer inte in i det. Får vi ta och göra en liten ingång här då. Så. Så. Vi måste ha gräs. Så. Coolt! Nu har vi... Det blir inte så tokigt. Det blir en schysst trappa ner där. Wee. Och så dit. gud, det blir skitbra. Men den här bikon ska jag flytta på för den är ju helt fel. Så, nu har vi två bollar. <laughs> Tosan vad häftigt. Så. Det var det. Det var det. Eh, hoppas ni tyckte att det var en ball grej. Eh, så ses vi helt enkelt i nästa avsnitt. Ha det bra till Tjena. Hej.